Ja, plats ett. Den stora vinnaren. Och det är naturligtvis då Lars-Göran Frisk. Ja, såklart. Ja. Då tackar vi för detta. Ni ja. Som lyssnar och lyssnar på Snedtänkt. det behövs väl inte... Vi behöver inte prata så mycket om Frisk från Vetlanda. Presentation. Nej. Vi känner alla till oss, Göran Frisk. Vi har alla lyssnat. Och, särskilt jag. Tills dess trumhinnorna börjar blöda på skivor från Vetlanda. Ja, åtminstone har jag gjort det. Och det är faktiskt mig vi pratar om just nu, eller hur? Ja. Men Lars-Göran Frisk, det var en skivsamlare. Det var stenkakor och sånt. Jajamän. Och han satt någonstans i Småland, i Vetlanda-trakten, såklart. Och det började med att Roger Kronoberg sökte upp honom lite grann. Alltså, så som faktiskt... Filip och Fredrik eller Lasse och Månsson sökte upp andra original. Det finns en kille här i närområdet som samlar på udda musik. Ja, det var Stig Tornehed som gick ur tiden ganska nyligen, som var en legendarisk man där på Radio Kronoberg som fick höra talas om Lars-Göran Frisk och hans enorma skivsamling. Det som gör att Frisk hamnar etta på min lista, att jag vill avsluta med, dels för att jag sörjer att jag aldrig fick träffa honom, men också just för att han hade ett öde och en historia som jag tycker är ganska fascinerande, för han var född i Vetlanda, han bodde där hela sitt liv. Hans det är han och Lena Philipsson. Precis, fast hon bor inte kvar, tror jag. Men det är Vetlandas finest. Just det. Hans pappa hette faktiskt Sten Frisk. Precis. Lik Per Ragnar i Tre Kronor. Jajamän. Fattar du inte att du har förorenat i herres hus, horhynda? Ja, precis. Och inte satan riva dina lam när de barfota står på tröskeln. Driv ut satan ur detta heliga rum. Fräls oss ifrån ondom. Men den är Sten Frisk, som alltså inte var präst i Tre Kronor utan som var Lars-Göran Frisks pappa. Han var då entusiastisk jägare, hade något SM-tecken i skytte, tror jag. Han ville väl att hans son skulle bli som han, men Lars-Göran var inte sån. Han var lite vek och försynt och tyst och blyg, helt enkelt. Han var feg och klen, som Kjell Bergqvist säger i Den bästa sommaren, om ett av sina sommarbarn. Just det. Men hans mamma var väl ganska mycket som honom, så hon gick emellan och försvarade. Men han var en sån som liksom, från dag ett i stort sett, så var hans stora passion skivor och musik. Han önskade sig aldrig leksaker som alla andra barn, utan han önskade sig skivor och skivor och skivor. Och farsan gick väl med på detta med, ja, han tolererade i alla fall sonens musikintresse. Och sen när 78-varvarna, som det formellt heter. Jag tror att klassiska 78-varvssamlare skulle slå dig om de fick höra dig säga stenkaka. Det är ett vederord som sedermera har blivit ganska accepterat. De slutade ju liksom tillverkas sent 50-tal. Det är helt okej. Okay. Alltså jag kan ta dem. Ja, precis. Alltså vi kan gå upp här och göra ut. Du är stark och upp. Kompakt. Jag tror att jag kan fälla de flesta. Inbitna 78-varvssamlarna. Ja, jag tror det. Det är anemiskt folk. Ja. De har inte sett dagsljus på decennier. Nej, men alla dessa jävla stickspår. Ja, men de slutade i alla fall tillverkas sent 50-tal. Och då reade ju skivhandlarna ut dessa till vrakpriser. Lars-Göran Frisk la en bra grund för sin skivsamling. Och sen bodde han kvar hemma hos sina föräldrar ända fram tills de dog, tror jag, i praktiken. För han var liksom en liten blyg typ som hade ett jobb som kontorist och jobbade lite som biografvaktmästare och samlade sina skivor och sådär. Men som då genom den här programserien som det sen blev, för han sände då från 1977 fram till sin död 1999, det blev lite drygt 700 program, så fick han liksom som en umgängeskrets av sina lyssnare. Han inledde alltid sina program, han tilltalade lyssnarna som kära lyssnarvänner. Och det, jag tycker så mycket om den tanken att den här lite blyg kufen som mest höll sig för sig själv i sin ett i Vetlanda som han hade ovanför källaren där han förvarade sina, som det blev till slut tror jag, 100 000 skivor, att han fick en umgängeskrets ändå, att han hade de här lyssnarna som tuned in när helst han sände in. Under några år var det så här tidigt på söndagmånader, så här 7:30, men han fick ändå en 500 000 som lyssnade. Och de, och det här är innan internet, alltså, ja. För det är ju lite grann den här funktionen internet har fyllt. Absolut, för mig skulle jag gissa, för dig och vet jag för flera av våra vänner, alltså att oj, det fanns fler. Ja, ja. Här finns ett litet rum där vi lite kantstötta och vi på kanten. Ni som växte upp har hittat andra grejer än vad de andra i vår generation växte upp med och intresserade oss för andra grejer. Vi som stod i det skuggiga hörnet av skolgården. Ja. Här, det fanns en plats för oss. Och nej, det är en jättefin, jättevacker historia om en lite kufisk figur som blir en sorts talesperson för de här. Vi som gillar musik som knastrar lite. Ja.
De här människorna som hörde av sig till, de hette alltid konstiga saker och kom alltid från jättesmå orter. Det var liksom alltid typ Geise och Feskeberg. Ja, men lite Bengt Fryntebäck i Gräsjärp som hör av sig och vill ha den här plattan med Wilhelm Hamstedt spelad. Och han hade ju så en väldigt sympatisk princip att han aldrig spelade plattor som hade återutgivits på CD eller på vinyl eller på kassett. Och sen dess sa ju en del av det där, bland annat den förträfflige Lasse Zachrisson har ju gett ut hela Ulla Billqvists diskografi och sådär, men om man lyssnar på ett program skivor från Vetlanda idag och säger att det innehåller 13 låtar, jag skulle gissa att 11 eller rent av 12 av dem fortfarande inte finns på något annat format än i Stenkaka. Och han fick också ta emot många människors privata samlingar. Jag vet Sven Paddock, legendariska schlagerförfattaren. Han har nämnt sitt snedtänkt. Ja, såklart. Det hade nästan varit tjänstefel annars. Han och hans kumpan Nils Perne, ja. De skrev ju fruktansvärt många schlagertexter. Enorma mängder, ja. Under ganska många år dessutom. Mm. Men han hade också då, han liksom många andra som hörde av sig Frisk hade ju då unika skivsamlingar med sånt som kanske var testtagningar eller liknande eller interna plattor och sånt där, och det fick Frisk sen överta. Så han, i hans samling finns ju mycket som inte finns någon annanstans. Ibland när jag lyssnar på något program och hör någon av de här låtarna tänker, oj det där var lite udda, vad kan det vara? Framförallt om det är någon äldre akustisk inspelning, han såg alltid till att det fanns med någon sån. Och så söker jag på den i arkiven och upptäcker, nej det här finns inte ens på KB. Det var liksom på den nivån. Mm. Så han tillhandahöll musik som inte hördes så mycket annars ändå. Nej. För det här var ändå en tid när jättemycket av de här klassiska artisterna, Sven-Olof Sandberg, Ulla Billqvist, kanske inte Johnny Bode då eftersom han var dödskallemärkt, men många av de andra fortfarande spelades ganska Sven mycket. Arefelt. Sven Arefelt har väl nämnt också alldeles för sällan i det här programmet. Det är en av mina allra största idoler. Han har nämnts. Mm. Han nämndes just i Ulf Per Ålrog-podden. Just det gjorde han. Han gjorde några insjungningar av Ålrog. Ja, förträfflig. Borgmästarinnan i Sundsvall där. Jag gjorde tolkan alldeles utmärkt. Ägnas en fängelsekunds trall, landskapets vackraste kontur. Borgmästarinnan i Sundsvall med sin förländade figur. Men de spelades ju fortfarande på den här tiden. Alltså när vi växte upp fortfarande så spelades de ganska frekvent i radio. Men då gjorde alltså Friska program där han visserligen spelade dem, men spelade de lite mer udda grejerna. Du fick kanske höra Min soldat, men du fick inte höra Ulla Billqvists version, utan du fick höra, jag vet inte, Helena Juels version eller vem som har gjort dem, va? Och det är samma sak där, det är som är med det landskap som Kjell Arling skapade eller som Smoking skapade. Om man lyssnar på de här programmen så hamnar man i den här lite mysiga kafferepstämningen med den här introduktionsmelodin som heter Kan du inte texten till refrängen, så tralla med mig, faller aller alla, faller aller alla, faller aller ej, faller aller alla, faller aller alla, faller aller ej. Och Frisks lite så här sävliga småländska. Han sa ju inte mycket så mycket mer än vad han behövde. Men det var liksom ett ganska torrt och sakligt presenterande av de här skivorna. Men det var ändå väldigt hemtrevligt. Hemtrevligheten i kombination med att han liksom grävde fram sånt där som man inte så lätt får tag i annars. Det, gud vad jag sörjer att jag aldrig fick träffa honom. Det hade varit otroligt roligt, ja. Tror jag. Och om Smoke Rings program helst skulle avnjutas med ett glas whisky, så skulle Lars-Göran Frisk program helst avnjutas med kaffe på bit och en mandelkubb. Ja, eller lite bondkakor kanske. Ja. Men valfri småkakor. Ja. Under några år hade han också en punkt som hette Veckans artist. Och då var det han tagit alla artister som debuterat innan 1950 och som gjort minst 4 skivsidor, tror jag. Ja, nej, han var en lågmält sympatisk folkbildare med en ganska rolig, intressant levnadshistoria, tycker jag. Det är en människa som gör mig glad och varm i kroppen. Och nu sitter väl många och undrar, men vad hände med Frisks skivsamling efter hans död? Den togs över av Anders Eldeman. Och visst finns det en logik i det? Det finns en alldeles sol- och glasklar logik i detta. Mannen som alltså nu ger oss Melodikrysset och Da Capo, ja. Alltså kanske P4s och respektive P2s mest stofila små fönster, är givetvis samma man som sitter på, vad är det, 11 000 skivor? 100 000 skivor. Och när han dör så kommer de doneras till staten, tydligen. Jo, men det har fått kommit solklar logik. Men då är ändå liksom, Da Capo är ju inom
riktigt stora, feta jävla citationstecken, betydligt mer modernt än vad Skivor från Vetlanda var. Jag menar, Eldeman, det är sällan jag lyssnar på Da Capo. Jag tycker att det är ett bra program, men det är sällan jag lyssnar på det och får veta någonting som jag inte redan visste, eller hör någon, oj, någon jätteöverraskande gammal grej eller så där. Det får jag däremot nästan hela tiden när jag lyssnar på gamla Skivor från Vetlanda, de avsnitt som jag har sparat. Men det är du, va? Det är jag, och några, några till. Lite grann var man har sin utsiktspost. Ja, men vet du Kalle, jag är väldigt nöjd med min utkikspost i livet. Jag tycker att ödet och kulturen och podcastarna har varit väldigt vänliga mot mig.